också. Nu kommer hit till berget, som ni ser. Och nu står ni alla här med stora ögon och ser på backen. Och väntar på att ni får börja hugga i med pulkor och skärpbröd och grejer som ni har med er här. Och vi ska ta lite information först bara så ni vet vad ni ska börja göra. Här på den här sidan ni ser de röda flaggorna och grejerna. På den här sidan är man med pulkor, skärpbröden
tefat och allt vad ni har. Är man på den här sidan. Och sen dit på andra sidan. Där bakom träden. Så där är man med slalomskidor och snowboard och sånt. Och där kommer liften till vara igång sen också. Så det kommer inga slalomskidor och snowboard på den här sidan. Här är man bara med folkor. Det minns ni. Och sen kommer vi lära att vara utspridda lite på olika ställen och hjälpa er så att ni hittar till rätt ställe där. Och sen dit högst upp på backen dit sen så finns en röd stuga. Där kan man sen fara in och värma sig lite om man vill. Och så kommer det också finnas öppen eld där ute på gården och så man kan gå och värma sig runt. Så dit upp äter vi sen när vi äter allihop. Och vi kommer sen klassvisa till er lite med jämna mellanrum så det inte blir alla på en gång utan så där. Så det rymsar lagom mycket dit i gången. Bra! Finns det några frågor om det här? Fint! Om inte finns så mycket annat så har du börjat sätta på er den grejen ni har med er och så. Sexorna. Men sexorna måste vänta lite och den maten får ni bära av där. Men alla ni andra så får börja fara dit till backarna. Nylund, du är föreståndare vid Riseskola, men idag så är inte Riseskola i skolan utan var är vi? Vi har åkt ut till berget för att ha roligt i backen en dag. Vad riktigt kan man göra här ute i berget? Man kan åka rattkälke som här, eller pulka, eller snowboard, eller slalomskidor. Har du några vanliga spår också som man kan åka på? Längdåkningsspår finns också, vi har några elever ute i längdåkningsspår också. Nu, hur verkar det till vara här idag? Eleverna tycks ha det trevligt här.
Hej, vad heter du? Rasmus. Hur tycker du det är att vara här idag? Kul. Vad tänker du göra här? Ja, åka rattkälke. Har du något annat med oss som du kan göra? Ja, jag har sån där rutschbräd. Har du provat något med rutschbräd nu? Ja. Var det något bra? Ja. Okej, ska vi se då du får fara iväg sen hur det far, om det far något bra? Hej hörni, vad heter ni? Fredrika, Julia. Vad håller ni på med nu? Jag tycker ni är så snöiga. Ja, nu är det här rända. Var ränner ni? Gär. Nå, var är det här? Bergen. Vad har ni för riktigt far som ni åker på? Pulko. Är det bara en vanlig pulka? Ja. Hur tycker ni det att vara här och åka i backarna? Roligt. Så det är... Är det bättre än att vara i skolan? Bättre? Nej, nu bättre ja. Ja, nu är det roligare ja. Nå, nu får ni åka iväg, får vi se hur det far då. Jaha, jag sitter här vid elden med Sven Nilsson som är en av dragarna här vid Bergöstugan. Hur började det här egentligen? Ja, nu, och det här har börjat här nu en lång historia långt tillbaka. För det här stugan som är bakom, så här var ju en läkare från stan som egentligen hade det här kanske som en lusthus eller något, och det ställde som det färdat sidra till från stan och var hej på kvällda och helga. Och det här, hur de nu hade ordnat med några servering och tog det här vet jag inte. Men jag kommer ihåg att vad det sa, så här var bra att komma in, hade det in i det här stugan. Så det tog var EP här var väl lite speciellt som kom in. Om man skulle ha någon medlemskort eller något sånt eller något, det vet jag inte. Men det brukar säga att här allihop klapp inte igen. Men så byggde det här Kolbyväg och till allt väl gammel det här som drog det här stugan. Så kom Kolbyväg och så det här villade över det här stugan åt Pedersyri pojkar. De hade som osagt att de hade grädd och skidespår så de slippade inte till stugorna mer, till bergorna mer. Så. Det var nog inte var ju här osak här, nog var ju här. De tyckte att det passade bra att lägga det här stugan åt Pedersyri pojkar. Hur mycket verksamhet är det här egentligen så det är på vinterhalvåret? Ja, nu, här börjar ju så fort snön det här kommer, så brukar vi köra upp i spåret, eljusspåret, och så har vi ju länge spåret. Och så fort det är snön i backorna så lägger vi igång backorna och börjar med utförsakning. Och det här utförsakning är ju roligt för det här små, här är ju inte egentligen för några äldre folk, men här för att det är små som ska lära sig och komma igång. Så här är bra träning för de som ska på vintern och till de störbackorna. Så är det bra träning till varje och träna upp sig.
Hur har ni upp det här hela tiden, då, varenda dag, eller hur har ni det? Vi har nog uppe bara på helgen. Utom på sportlovet, då har vi uppe varenda dag. Och lyftarna är igång hela tiden då det är öppet? Lyftarna är igång. Och det här, det var nog bra under sportlovet nu. Det var nog ungefär som idag. Som då ni är. Kövelyfta. Så här nog faktiskt så är bra under sportlovet. Och hur är det med serveringen då? Är det också öppet då ni har öppet backarna? Serveringen är öppet då, från 12 till 16. Och jag kan säga att jag drivs ju på. Det är ju talkoarbete i allting. Både i backorna och det här med spåre. Och i stugor är det talkoarbete i allting. Har ni någon gång funderat på hur mycket besökare ni har på ett år så det? Vi har nog en låd att ge ner som de skriver namnet i, men det är ju som tycker som det här som motionerar som skriver namnet, men det är ju nog ja, runt 500 besök i hundra låd och två gånger om året, så är ungefär 1000 i det här som skriver namnet, men eller som besökar Bergö till det här motionslådor, men ja, det är nog svårt i så de stora dragsena, men nu är det tusental. Får ni att gå ihop så det är ekonomiskt? Nu här går jag nog ihop då. Drivs på talk och allting så går ihop. Vi har ju sagt att vi gör inte någonting så vi måste låna pengar och göra någonting på skuld, utan allting ska nu betalas. Vi ska nu ha täckning för allt vad vi gör. Så nu börjar vi låna pengar och satsa någonting av vägen. Här har vi numera. Nu får ni, klarar ni att dra upp de här spåren och så det är något? Nu skulle jag vara önskvärt med mer det här bränslepengar från kommun. Vi har 1000 mark har vi i budgeten från kommun som vi har för bränslepengar, men nu har det varit faktiskt givet, så nu har vi fått mer än det här 1000, men som sagt inte täcker det all kostnad. Så det här, nu har vi haft reparationer på skotern och byt mattor och renovera motorn och här skulle nog tycker jag kommunen kunna stå för, men har vi inte fått från kommunen så har vi nog fått stå för själv. Nu hur skulle vara om du skulle få ha ett sådant önskemål nu då? Vad skulle stå högst på önskelistan? Ja nu här är nog, jag skulle nog vara glad att jag skulle se att jag skulle börja komma med sin jullasse. Så det är oförhappandes bara hit i Bergö och vi skulle få följt under det här träverket. Det skulle nog vara ett stort önskemål. Vi skulle få myndighet av det här, eller kommun med oss och kanske stan och inte vet jag, kanske från Nikorosko. Och vi skulle få följt det här. För jag tror inte att det är många som orkar bygga upp det här med sig. Det går inte 10-20 år så blir det kanske vara stolpar och kanske måste riva. Så jag tror inte någon som orkar bygga upp den här flera gånger. Så här skulle vara ett stort önskemål och så ska vi ha en lift till. Och det här pulkbacka ska förbättras, har ju inte det här är riktigt idealiskt för pulkåkare. Så här skulle måste komma en större pulkbacka och bättre för pulkåkare. Plus att vi ska ju ha en lift till som vi har på andra sidan genar. För som mest så är det lite för mycket kö nu i lifta. Så de får vänta till var lite otålig. Och det här tog valet lite för stor påfrestning på det här liften, så här nu varje gång jag ordnar gång i vinter. Har ni råkat ut för några lite allvarliga olyckstillbud eller har ni klarat er bra? Några olyckstillbud har vi inte haft. Det var riktigt början som vi hade kanske några benbrott. Men här hade ju haft det fast inte haft några lifta. Så vi har nog faktiskt varit förskonade från några olyckorna. Det har vi bara glad för. Vi vill att vi ska försöka följa det här att det är en man på varann tag och skoda ett hur det ränder och inte när pulkåkare bland sig i det här med rännare, för då händer det fotolyckorna som vi såg just i Jesuvarens sida som kom en som satt i pulk och kom rätt i rödje och började nog gråta, men lyckligtvis gick det bra, men får det ett skidare i rödje så kan det kan vara förlamning som följd, vi skulle inte vilja ha något åke. Nå, olyckorna får inte hända. Ja, men vi ska hoppas att det går bra i fortsättningen. Ja. Tack ska ni ha.
Vem är du? Alexander Röst. Vad gör du här nu? Grillar, korv. Vad har du gjort tidigare idag? Rennslalom och snowboard. Nå, hur går det då? Så det är roligt. Är det faktiskt roligt? Ja. Du skulle kunna prova. Tycker du det? Har du fallit någon gång? Ja, nog ganska. Är det något svårt till att åka snowboard? Jag tränar i två och ett halvt år jag också. Men inte kan jag åkna bra ännu. Och du tror nog jag skulle klara av det? Jag är så... Med lite träning så skulle jag kunna klara. Ja, nej, men jag måste väl låna skorna dina och snowboarden så prövar jag sen. Nej, jag vet inte riktigt. Du får utköpa det själv. Nå ja, tycker du det är något roligt att vara här? Jo, nu är det bra ställ. Det är så nära. Ja. Okej, okay. Men du ska få grillkorven i fred nu och så äta lite så du får inte är så hungrig. Äta ni korten, korten yoghurt på varm och smörgås. Pappa! Ja, man grillar korten. Det är bredvid! Tar en korv så går man dit och grillar, den är bra. Ja. Pappa, bra med varm sats. Där har vi dubbel. Okej.